Marcus, imorgon så väntade cupmatchen mot AFK Linköping. Hur är känslan hos dig? Ja, det är en bra känsla tycker jag. Vi har spelat 4 matcher nu i serien och presterat bra alla matcher tycker jag. Det är väl bara vinsten som har saknats, men prestationerna har varit bra. Så vi går in med en bra känsla. Kan det vara så att en sån här match kanske kan göra att man får fart på det? Det är ju lite målskytt och sådär som måste igång också. Eller ja, vad tror du? Ja, absolut. Om vi får igång målskyttet så kan jag absolut lossna i serien också. Det gäller bara att vara på våra lägen om vi får det. Men cupmatch förra år så slog ni faktiskt Motala AIF då, som också var i Division 2 det här. Också ett lag från Division 2, AFK. Vad tror du? Har ni liksom den här känslan kvar här, kanske? Hur ni vann den gången? Ja, exakt. Det är många som är kvar från förra året som spelade den matchen. Så att vi vet ju alla känslan efter den matchen och vi känner att vi är bättre när vi möter bättre lag också. Så att jag ser att vi har stora chanser att lyckas faktiskt. Och när det är cupmatch då, det är liksom den här matchen som gäller. Är det en helt annan känsla kanske just än att spela seriematcher? Ja, det blir väl lite annorlunda kanske. Framförallt eftersom vi har den där bonusstraffen också som kan hjälpa oss. Men som alltid så går vi in för att vinna, så det är väl inte jättestor skillnad egentligen. Och vad är det som krävs tror du, rent spelmässigt? Ja, att vi kommer upp i nivå som vi har gjort de tidigare matcherna. Sen vi kanske är lite mer noggranna i våra, när vi värderar våra lägen och avslutningslägena, när vi möter bättre motstånd. Sen de här kommer förmodligen vara lite giftigare framåt också, så där får vi vara lite noggrannare också. Lycka till! Tack!